Välkommen till det 6:e videoklippet om lärarens lektionsplanering med ett särskilt fokus på sekvensplaner. En sekvensplan innebär att du planerar en längre undervisningshelhet, många lektioner alltså. Här har en student delat med sig frikostigt av sin sekvensplan i ämnet modersmål och litteratur. Det som är väsentligt är att tema eller fenomen, målet med lektionsplanerna framgår. Du kan vara mer eller mindre detaljerad, det beror lite på. Men till uppgiften hör självfallet att basera din undervisning på läroplanen och också mera allmänna mål som till exempel kompetensområden. Du kan gärna beskriva metoder, verktyg som du tänker använda dig av. I vissa lektioner har du kanske en tydligare bild vad du vill göra, i andra lektioner kanske du bara har en mera ramplanering klar. Den bästa sekvensplanen ger en god överblick över vad du har tänkt göra, så sträva efter det, och du kan gärna ta i beaktande också tidsanvändningen. Och slutligen behöver du diskutera lärandemål och din bedömning av den här sekvensplanen och hur du bedömer att eleverna har lärt sig. Till den didaktiska praktiken hör också att alltid hänvisa tillbaka till teorier och vetenskaplig litteratur. Läroplanen är inte en vetenskaplig text, den är ett politiskt styrdokument, den är viktig, men lika viktig är forskningen om till exempel modersmålets didaktik och hur man undervisar i detta specifika ämne eller i något annat ämne, beroende på vad du gör din sekvensplan om. Poängen är att ditt eller dina teman ska framgå, att dina metoder ska framgå, att din bedömning ska framgå. Och allt utgående från litteraturen som ingår i kursen och också annan vetenskaplig litteratur. Du har alltså rätt stor frihet att planera och bygga upp din sekvensplan, men de här momenten och delarna ska ju åtminstone ingå.